Mår ni bra? Ja! Jag sa, mår ni bra? Ja! Härligt. Jag tänkte sjunga lite jullåtar nu. Tycker ni det är för tidigt att sjunga jullåtar? Nej! Tycker ni det är för tidigt att köpa julklappar? Nej! Tycker ni det är för tidigt att öppna julklappar? Nej! Jo, det tror jag nog. Lite tidigt är det nog. Nästa låt jag ska sjunga heter Tänd ett ljus. Ja! Don't.
Jag tror ni kan nästa låt. Och jag vet att ni sjunger med och att ni dansar med.